Potensfunktioner ska jag gå igenom nu då. I er bok så står det här potensfunktioner. Funktioner av typen y är lika med c multiplicerat med x upphöjt till a. Där c och a är konstanter. Så det finns ingen begränsning här att a kan inte vara negativ. Det går också att ha negativ a där. Jag skulle gå igenom lite här. C multiplicerar med x upphöjt till 1 till exempel. Den här är samma sak som ni hade y är lika med kx innan. Ja, det här också är naturligtvis, men det här också man kan skriva b om man vill. Så det är exakt samma. Och det här heter linjär funktioner. Som vi har gått igenom förra gången då. Och man kan också ha c multiplicerat x upphöjt till 2. Och den här är andra grads. Jag ska inte gå igenom riktigt nu. Funktion. Y är lika med c multiplicerat med x upphöjt till 3. Ni förstår ni kanske. Det är tredje grad. Och den här blir fjärde grad och uppåt då. Men kom ihåg det. A som är konstant. Förra gången så gick jag igenom exponentiell funktion som ser ut så här. Men x är exponent. Men i potensfunktion det är inte x. Det är x som är basen. Det är den som är stor skillnad mellan dem. Och a är konstant. Ska vi ta fram grafen då. Som ni ser här, jag har graf här. Så om det är upphöjt till 1, då är det en graf. En linjär. Rak linje. Men om vi ändrar den till exempel till 2 då. Nej. Det är svårt, lite svårt då. Så, som ni ser där. Det är graf till andra gradsfunktion. Vi tittar med när det är 3. När det är 3 ser ut sådär. Upp till 3. När det är 4 ser ut sådär. Och när det är 5 ser ut så. Okej. När jag ser nu. Är det den som bestämmer om den går upp eller går ner. Så. Om det är negativ så går ner. Om det är positiv så går upp. Okej. Okay. A, om det är negativ. Så ser vi kan. Ser vi där när det är mindre än 1. 1 ju. Som visar när det är 1. Då är det rak linje. Så. Men om det är mindre än 1 nu då. Ska vi se. Ser ut så. Grafen. Det är någonstans där som säger till oss. När det är exakt negativ 1 så har vi 2 istället. Så det är lite svårare att se graferna i den här. Det beror på vad det är. Ja, det var det. I matte 2 så kommer ni lära mer om, om potensfunktioner. Lite djupgående. Ska vi titta några exempel då? Vid ett test av nya däck mäts bromssträckan på en våt vägbana. Bromssträckan i meter för en bil med hastigheten 1 km per timme beskriver funktionen som ni ser där. Beräkna bromssträckan vid hastigheten 100. Okej. Okay. Hastigheten är x. Så har vi y är lika med 0,007 multiplicerat med x upphöjt till 2. Ser ni att det är en undergradsfunktion? Jag skulle inte skriva det. Jag skulle skriva 100 upphöjt till 2. Och då får vi 0,007 multiplicerat med 10 000. Och då har jag 1, 2, 3, 4. Det ska vara 70 meter. M är meter. Vid vilken hastighet är bromssträckan 35 meter? Så har vi
Den här i så är vi 0,007 multiplicerar med x upphöjt till 2 är lika med 35 istället. Ser ni att den här är en ekvationslösning? Dividerar vi med 0,007. 0,007. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med. Då har vi 1, 2, 3. Så har vi 35 000. Dividerar med 7. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 7. Nej, 5 000. 35 dividerar med 7 är 5. Tar vi roten ur till båda som vi har gjort i kapitel av värde. 3 ekvation. Så har vi x är lika med 5 000. Roten ur 5 000 är 5 000. Så har vi 70. Cirka 71 kilometer i timmen. Cirka är det. Så jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken igen. Så jag hoppas att ni tittar på när det är lite knepigt. Ha det bra.